Dave Dolores, Cahill, Dr. Mikael Nordfors, Dr. Heiko Schörling, Dr. Mohammed Adil och Marika Hellberg som kommer att vara där då. Så det kan vara intressant när som är intresserad. Och jag tror att det är någon här som vill kanske säga ytterligare komplettera med lite information angående just den manifestationen. Hej, hej. Jag heter Britta av Gudalandet och jag har talat här några gånger. Och det brukar ju vara så att jag får tala sist men inte minst. Och av någon anledning så har vi inte etablerat det här urfolkstinget som jag pratar om vanligtvis så att vi skulle hålla den regelbundet. Så vad jag vill säga idag är att det finns i Sveriges rike en urfolkskung, Leif den förste, och han har webbsida mss.lege.net, och vi har proklamerat urfolksvärldsordning, och den har webbsida loveorder.info, och vi håller i kärleksordningen redan några år. Vi har stadgar för allting, och nu är det bara att hålla det här tinget som kommer att få slut på det här eländet. Det är bara komma urfolksmänniskor och håll. Hallå. Så jag uppmanar varmt varje människa som känner sig manad att komma fram till mig och ge mig sitt e-post. Och då kommer vi skicka ut våra förberedelser av domslut. Och sen kommer vi samlas kanske i Gamla Uppsala på kullarna där, eller i Heliga Jordbro här alldeles vid Stockholm. Det finns så många underbara vikingaplatser. Och vi kommer sitta i en domarring, vi kommer läsa upp våra beslut. Och då kommer de att gälla. Och det är inte komplicerat mera än så. Så vi behöver inte vara trötta eller någonting. Det här är inte så svårt och vi har förberett allting. Och ni kan kolla Leifs webbsida på mss.lege.net och loveorder.info. Ni kommer se att det är glasklart, det är kärleksfullt, det är lugnt och härligt. Vi bara tar tillbaka det som är vårt, de som har lurats ifrån oss. Och det är klart att de här, det de kallar för covid-vaccinerna, som är experimentella injektioner som har inga som helst beprövningar, det är ju kriminell krigsanfall som vi bara får slut på illa kvick. Vilken röst och säkerhet framförandet. Och så vanligt, jag får ju inte prata mer än ett par minuter, för det är det viktigaste som finns. Och alla avbryter mig så mycket de kan. Och jag får bara be om ordet och ingen sen ringer. För alla är så upptagna med att flippa runt och kolla på allt annat. Men man måste göra det här. Och vi har inte mera tid. Och ni får komma fram till mig nu och ge era e-postadresser. Det är inte så svårt. Och sen läser ni och ni kan stryka bort vad ni inte tycker om. Men nu gör vi det här. Och jag som sagt är ditt av Gudalandet. Och mitt e-post är ourfolket, eller så Östersjöurfolket, öurfolket, snabela@gmail.com. Och jag älskar er, och det gör Leif den förste också. Och vi älskar alla de här förvirrade politikerna. Vi ska ta hand om dem. De ska få gå och bo någonstans på kärleksfull plats. Vi kommer inte typ hålla några sådana där romerska rättegångar med massa prisons och shit, va? Men de är ju inte myndiga, de här människorna. Så det är bara slappna av. Men vi måste skapa kärleksordningsplatserna. Det måste vi, det gör vi nu, eller hur? Ja! Innan vi avslutar så ska jag säga någonting i 45 sekunder. Det fick jag tillåtet till och jag ska försöka hålla mig till de 45 sekunderna. Det finns någonting som heter landsförrädare, det finns någonting som heter hycklare. Och jag vet att många av er är hycklare, många av er är landsförrädare. Jag kan peka på några av er. Och jag vet att ni blir arga och sura på vad jag säger, men vad händer nästa riksdagsval 2022? Vem ska sitta där och hjälpa oss i det här landet? Oj. Ja, det är vi som ska göra det. Och då måste ju vi se till att de som sitter där nu gör det jobbet. Oj.
Och det partiet vet ni mycket väl vad det partiet heter. Och det är Sverigedemokraterna. Ja. Fick han det så? Ja. Han klarade det kanske på 45 sekunder. Tack för det. Då ska vi bara säga här att den här manifestationen den har upplösts för ungefär 5 minuter sedan. Så att det här får vi ta vad som så att säga, görs nu. Vi tar på eget ansvar. Men vi har ju alla fått säga vad vi skulle ha sagt. Så att jag tycker att vi helt enkelt avslutar den här manifestationen på det sättet som vi hade planerat att göra. Så vi tar en liten hyllning till vårt fosterland helt enkelt. Flamma stolt mot dunkla skyar, lik en glimt av sommarns sol. Över Sverige, skogar, berg och byar, över vatten av i jord. Du som sjunger när du trivdes, som vår gamla Värmlands håll. Solen lyser, ingen vredes oss ska stå och ta fram. Det är jättebra. Hej! Vill du se dig igen? Hej! Ja, hej! Din tala! Fantastiskt! Ska ni vara domare i domarängen? Ja, vi är med. Jag behöver... Jag har ingen e-post till dig. Vi fick ju det ett tag när du kom upp på skriv våra... Upp det. Indian. Skriv upp det. Onkel Od och framtidsfolk, Gud är med oss. Gud är med oss, han skall vara stark. Vårt tappen, Daniel! Hej, ska du vara domare? Folk! Hej för dig! Ska du vara domare? I domarringen? Hej! Hej, ska du vara domare i domarringen?